Wow, nu ska vi till dollar. Vad är det för vad den här så söt? Nej, hallå. Du är där. Borde Leia ha. Supermom. Leia, I found it. Supermom. Det är perfekt för dig. För det här. Ska det vara ett ben, tror jag. Ett L. Det står inte för förfällan. Vad besviken jag blev. På vem snor henne på henne. Hon blir inte nöjd för jag snor hennes kudde. Men den är min bebis när jag är också har sån här. De var jättesöta. Visst är de gulliga? Vi ska ha en sån här istället. Men den är för obvious. Den här är lite secret. Nej. Varför har de gjort de här gråa? Den är ASMR. Oh, look so good. Jag fick låta som en örn när jag höll i den, men det gick inte så bra. Har ni? You're a star. All or one. Banana! Nej, vad fula! Vad jättekursed! Vad är det? Det kommer en mardröm. Näsan också, vad är det där? På en hål. Här tycker jag du ska köpa. Jag känner den passar din vibe. Du kom, min du, vibe. Du går ju utöka storleken på den. Ja. Men det här ser ju ut som vår serverlogga. Ja, exakt! Det här ser ut som vår serverlogga. Jag vill inte ha den, men jag vill. Kan du inte ha den där på alla dina screens? Okej, okay, oj, det här går ut av jättebra. Hallå? Mm. Men alltså, homie. Nu. Men den är ju stor. Ja, kolla här, det är bokstavligen så att... Ja, ah, det sticker ut en blob, lite fult. Ja, och så den är ju inte... Visst går den på min skalle, men den är ja, inte... Ja, den sticker ut lite fult på. Passar du i den? Det var jättegullig ja. I den. Alltså, den passar helt också. You need to try this one, please. Du kanske får ställa in den på lite tajtare då, för att sticker ut en blob där bak. I don't like it. Nej, den där var skenom. Det är därför de har gjort det, för att alla andra... Smart! Mamma också en sån här grej. Du kommer hem, du kommer hem till henne. Du bara, oh my god. Alltså, det här hade varit så smart. Men den får inte plats in the bag. Nu kliar jag mig vid. Det är jättekonstigt. Åh, det ska bli strong. Den här ska jag ha när jag reser. Kolla, man får plats med den. Guys, I'm getting ready for first day of school. Wow, what do you think of my bag? Såna här har jag målat naglarna på min kusinbarn. Hon bara, jag ska måla naglarna. Så var det sån här, det här glittret lossnar väldigt lätt. Jag ska kolla in den där och inte i den här, för man ser störd ut. Jag vet, när man kollar i filmen sen. Tänka på det här. Då ser vi hur alla vi bara står här. Och tittar neråt från kameran. Sigma Alpha Male. Vill du testa filma? 10 kilo styck Sigma Alpha Male. Nu säger jag inte den alltså. Sigma Alpha Male. Får man över den här huvudet? Jävlar vilket stil. Vänta, får jag över den här? Går du att lägga på den? Eller måste jag ta ut den ur förpackningen så här? Wow! Bonita! Ta bonita! Det känns som så här killar som ska på så alla hjärtans dag. Ja. Vad är det? Vad är det? Som en sån där chop ninja. Nej! Wow! Hey, kolla, one arm. Jag kan inte lyfta den så här. Du får köra på den här. Okej, okay, den här. Det var enough workout för en månad. Vi ser din framtid. Mm. Är här? Okay. Ja. Snack du först. Jaha, ser jag. Ja, du den. Ja, nedersta. Textraden. Klart och tydligt. Har du hittat? Jag ser inte. Snygga och bra. Jag trodde det var glasögon antar jag. Ja, läsglasögon. Men där, vilken, vart var det tog stopp för mig? Ja, på 1,5. För mig ser jag hälften av två. Och jag har ju minus 1. Men alltså så dåligt. Ja, till bästa pris. Här ser jag ju på dollar. Här ser jag ju, har du hittat snygg dyra? Nej, snygg. Någonting snygga och bra. Monster truck metal machines. Kolla det här på nyår. Dark tattoos. Ja,
På nyår. Ja, på nyår. 20 spänn. Det fanns boys och så fanns det girls. Jag tror att killen var cool och bara för att dödskan. Det kan man säga såhär deadly ut. High-grejer. Mm. Den här var ju såhär tramp stamps vibes. Det sa vi sen då. Tänk om det där är jättegott. Kostar på riktigt en Celsius 10 spänn. Va? Är det bara blodapelsin? Första Celsius jag någonsin köper. I have brain liquor, I have brain liquor balls. Balls? Balls. I found my chips. Oh. Later candy. Take the challenge. Alltså dollar är inget bra ställe för ens ekonomi. Det är billigt, men det blir ju inte billigt. Nej, för man köper så mycket för man tycker att det är så billigt. Ja, det är samma på normal. Lussekatt för 5 spänn. I made a deal at dollar. Sparade 12 spänn. Dilemma. Denna, my favorite. Mm. Eller Mango Loco, my second thing. 2 för 30. Let's go, vilket kaff. Det är 15 styck, fattar du? Sparade för 10 spänn. Nu har vi Annas original miniglassar. Pepparkaksglass. Taste test. Vad ska vi ta på kaka? Jag köper lite chokladvadå. Mm. Jag ska ta och testa den här. Celsius Blood Orange. Ni kommer att skrifter still left. Någon av er får hjälpa mig att öppna den här. Den var skitgod! Vill någon annan smaka? Mm, vad är det för smak? Blood Orange. Nej tack, jag har smakat den av Latitude. Det smakar tål. Men den där var jättegod. Smaka den som den som Latitude. Jag måste ha ett blod apelsin. Mm, det var god. Jag måste avgöra om den också smakar tål. Ska jag öppna den nu? Eller jag gillar inte att den är bra. Ska jag öppna den nu? Ja. Mm, den var bättre än Latitude i alla fall. Jag har skärt upp mitt finger på den här en gång. Slicade den och den var... Ska jag smaka den här? Ja. Saga, har du smakat Ultra Paradise? Nej. Då måste du smaka Ultra Paradise. Mm. Det är min favorit. Hugo gillar den också, vet jag. Mm. Det smakar lite, vad heter det, så här godispärlor? Ja. Oh. Oh my god. Vad? Vad krunkar. Ja. Oj. Lita. På taste test. Mm. Syns verkligen. Jag kommer inte på dit. Ja. Syns Ebba. Där. Ska hon sitta där? Ja. Vi måste ju flytta på all... Nej. Men det här, alltså du plockar upp den här lådan, så här trycklåda och sånt. Mm. My days. Syns vi. Perfect. We have taste test today. It's sour madness. Mm. Mm. Take the challenge. Oh, jag kommer spy. Nej, det blir så jättebra. Jag vet inte hur syr den här. Den ser jättehemskt ut. Jag får inte upp, hallå. Jag lär få sluta. Jag får sluta den. Okej. Are you girls ready? Skojar ni? Det en citron är ju till och med surare än det här. Mm. Och de är inte sura. Take a challenge. Vad är det här? It's dangerous. Jag trodde när jag läste det där, jag bara, oh shit, vi kommer dö. Men vi vet ju inte om det är någonting inne i det. Ingenting. Så nu är det bara en hård karamell. Mm. Ja, den var god. Very men då good, men något very sur. Mm. Just a little bit on top.